Det är måndag i Vem vet mest. Ikväll möter ni Annika Triberg från Kalmar, journalist och författare som har bott på den karibiska ön Tobago, dit hon gärna återvänder. I övrigt gäller mat, litteratur och självklart hunden. Bredvid henne Kerstin Falk från Hörby, körsjungande psykolog med gård i Skåne, 4 söner och 11 barnbarn. Helena Alm Norberg från Knivsta, lärare som jobbar med utbildning och insamling inom Svenska kyrkans internationella biståndsverksamhet. Och så Eva Wastesson från Linköping, momsspecialist på Skatteverket, tar långa promenader och avnjuter film och musik på fritiden. Stefan Linder från Gustavsberg, affärsutvecklare som spelar golf och målar. Han målade av sin fru som en dejtinggåva, men den tavlan ligger numera på vinden. Bredvid honom Ricky Hellqvist från Jönköping, produktionsledare på företag som tillverkar diamantverktyg, löptränar, reser med frun till hennes släkt i Filippinerna och gillar som ni ser klassiska sjömanstatueringar. Håkan Nilsson från Hagfors, försäljningschef som älskar teknik och matlagning. Den envisa mellanschnausen Blissy tar mycket tid, men han försöker alltid hinna laga släktingarnas bilar. I pult 8 har vi Ivan Jelisik från Helsingborg. Jobbar som vårdbiträde, studerar till röntgensjuksköterska och läser allt från Stephen King till Nobelpristagare. Och redo för en ny vecka, det är Rickard Olsson! Hej! Hjärtligt välkommen tillbaka till Vem vet mest som har en ny vecka framför sig. Och precis som vanligt så gäller det gamla ordspråket i den här studion. Kastad sten och sagt ord kan inte tas tillbaka. Så är det och så förblir det. Det vet du, Annika. Du brukar titta på det här programmet, antar jag. Att man får inte ändra sitt svar. Sagt ord ligger. Hur många Glenn ingick i laget när IFK Göteborg vann UEFA-cupen 1982? 2. Nej, det var 4. Holm, Hussein, Schiller och Strömberg. Och vad sjöng de på julen? Glenns över Sjöstrand, såklart, på julfesten. Kerstin? Ja. Hur översätts vanligen det norska ordet gutt och det danska ordet dräng till svenska? Till pojke. Mm. Kille, grabb. Kille, ja. Gamäng. Ja. Helena? Vilken blomma har Miljöpartiet som partisymbol? Maskros. Just det. Eva? I vilket land finns konstmuseet Louvren som innehåller de kungliga konstsamlingarna och tavlan Mona Lisa? I Frankrike. Skönt med ett pling på den här frågan, va? Som var så svår. Nej. Beror på. Ja, det beror på. Kan man det? Ja. Då är det lätt. Så är det alltid. Stefan? Vilket århundrade blev Gustav den fjärde Adolf kung av Sverige? 1800-talet. 1792. Och så var han kung till 1809. Så det var precis i glappet där, kan man säga. Ricky? Ja. I vilket land i Mellanöstern utsågs Haider al-Abadi till premiärminister 2014? Iran. Irak. Ja. Sista bokstaven blev ditt fall. Håkan? Ja. Hur mycket är klockan i Finland när den är 15.00 i Sverige? 16.00. Mm. Vi drar fram den en timme. Ivan? Yes. Vilken storstad i USA har smeknamnet The Big Apple? New York. Ja. Ivan blev glad. Annika? Mm. Vilken värmländsk uppfinnare utvecklade fartygspropellern och konstruerade krigsskeppet Monitor? Oh, Selma Lagerlöf. Nej! Det var John Eriksson. Annika, nu har du bara en lampa kvar. Mm, Kerstin? Mm. Vilken simmande Sara tog flera guld och satte dubbla världsrekord vid sim-VM i Doha 2014? Sjöström. Ja. Helena? Vem är kompis med den snabbtänkte bananen i namnet på Rit-Olas tecknade skämtserie? Biffen. Biffen och bananen. Gamla härliga serier. Eva? Eva, vad heter sångerska? Jag vet inte det. September heter hon för Petra Marklund. Jaha. Allsång på Skansen. Aj, visst. Mm. Stefan, vilket djur heter cheval på franska? Häst. Ja.
Och Ricky? Ja. För vilket sydamerikanskt land spelade Luis Suarez i fotbolls-VM 2014 då han bet en motståndare? Uruguay. Ja. Hugg liksom tag i axeln där som en ja, jag vet inte vad. Håkan. Jo. Vem har namnsdag på nyårsafton? Jag menar Håkan. Sylvester. Ja, det är Sylvester. Attans att han inte dök upp i tid, du. Ivan. Vilket Nobelpris fick Wole Sojinka 1986? Litteratur. Mm. Du läser ju gärna. Ja, det kändes bra. Har du läst Wole Sojinka någonting? Nej. Går vi till Annika istället med bara en lampa kvar. Vad heter Indiens huvudstad? New Delhi. Helt rätt. Kerstin? Ja. Hur många vindar blåser på haven i vaggvisan Byssan Lull? Kittelen full. Nej. Hur många vindar blåser på haven? Tre vindar är det som blåser. Helena? Inom vilken gatukonstform används begrepp som wild style, whole car och tags? Graffiti. Mm. Eva? Från vilken planet är kvinnor enligt titeln på en bok av John Gray? Venus. Mm. Stefan? Vad heter sångerskorna Diamond och Winehouse i förnamn? Amy. Mm. Det går som en dans det här, Ricky. Ja. Vilken fågel finns i raser som Rhode Island Red, Plymouth Rock och New Hampshire? Pingvin. Nej. Rhode Island Red Penguin. Ja. Nej, höna är det. Ja. Ja. Håkan. Ja. Vem blev Sveriges statsminister efter riksdagsvalet 2014? Stefan Löfven. Ja, sa han med armarna i kors. Ivan, hur många hela dagar tar det för jorden att färdas ett varv runt solen? En. Hur fort tror du vi åker runt? Det tar ett år, 365 dagar. Misstolkade väldigt mycket. Men det viktiga är att alla åtta med in i den andra omgången. Och så är fallet denna måndag. Alla har fått en extra lampa och jag tänkte att vi skulle stanna upp ett tag bara, Kerstin, och säga vad tokigt det kan bli ibland. Ja, visst kan det. Hur många vindar blåser i Byssan Lull? Koka kitten fullt! Ja. Var kom det ifrån? Ja, alltså, man ska ju säga något. Det ska man göra, ja. Precis. Och det kan bli så i den här studion. Ja. Och det är lätt att sitta hemma i soffan och vara besserwisser. Precis. Nu står det i pull 2 och ska få börja andra omgången. Mm. Vilken boliviansk storstad har ett namn som betyder freden på svenska? Kan jag. Det är svårt. La Paz. Ja, visst. Ja. Helena. I vilken stad startade Kalle Flygaren teaterskolan 1940? Malmö. Stockholm startade han. Eva. Vem skrev de sex så kallade Brandenburg-konserterna som tillägnades greve Christian Ludwig av Brandenburg? Beethoven. Man ska ju säga något. Alltså. Ja, det ska man göra. Bach var det den här gången. Kom igen nu, Stefan. Hur många ben har vanligen en mygga? Sex. Fortsätt, Stefan. Får du titta åt vänster eller höger och locka ut någon på banan här? Två. Kom igen, Kerstin. Ja. Vilket ämne finns i tobaksplantan och har namn efter fransmannen Jean Nicot? Nikotin. Ja. Nu är det du. Nummer 7. Håkan. Vilken del av ägget används när man gör maränger? Vitan eller gulan? Vitan. Mm-hmm. Maränger är ju vita. Ja. Nummer 2. Kerstin igen. Ja. Och du får jobba här. Ja. Vilken växt i familjen hampaväxter är en viktig ingrediens i öl? Humle. Ja, visst. Visst. Håkan. Nummer 5. Stefan. Titta. I vilken stad är bilden tagen? Mekka. Mm. Det är ju Kaba-stenen och pilgrimerna som går runt där. Stefan, fortsätt. 8. Ivan.
I vilken julsång finns textraden räddningstimman för världen slår, nu begynner vårt jubelår? Nej, pass. Stilla natt, heliga natt. Ja. Fyra. Eva. Vilken tipper är för detta vicepresidentfru och stred på 80-talet för varningsetiketter på musik med sex- och våldtexter? Tipper Gore, Al Gores fru, tyckte det var alldeles för mycket snusk i musiken. Stefan, fortsätt. Ta fyra igen då. Kom igen, Eva! Mellan vilka två orter går Vasaloppet? Sälen och Mora. Ja! En lampa kvar och stå med sån lugn och behaglig röst. Du är väl Sälen och du tog tid på det också. Ja, det var med nöd och näppe. Ja, men du klarade det. Eva, fortsätt nu. Ja, fem. Stefan, i vilken vårmånad har Albin och Elvira namnsdag? Mars. Går bra nu, Stefan. Jo då. Tre. Helena. Vilket namn hade den legendariska häst som reds av både Karl den XI och Karl den XII? Polle. Det var brandklipparen. Oj. Som sägs ha blivit över 40 år gammal. Äldsta jag har hört på en häst faktiskt. Men man tror att det kan ha varit två olika hästar. Så är det, Stefan, fortsätt. Se om det kommer några fler pingvinsvar då. Ricky. Ja. Vad är en buskskvätta? En fisk, blomma eller fågel? En fågel. Nummer två. Kerstin. Mm. Vilken spansk stad har gett namn åt en känd fåtölj formgiven på 20-talet av Ludwig Mies van der Rohe och Lili Reich? Fåtölj? Nej. Nej, nu. Ja, vilken spansk stad. Ja, du tänkte att det finns en stad som heter fåtölj. Ja, nej. Det låter franskt. Ja, okay. Nej, det är Barcelona heter den fåtöljen. Vem ska svara nu, tycker du? Nummer fyra. Eva. Vilket årtionde på 1900-talet grundades ballettensemblen Cullbergballetten? 50-talet. Det var 60-talet, Eva. Ricky, vem ska svara på nästa? Nummer ett. Annika. Mm. Genom vilken världsdel flyter floden Donau? Europa. Ja, visst är det så. Sju. Håkan. Jo. I vilken av Storbritanniens fyra riksdelar ligger städerna Aberdeen och Inverness? Skottland. Ja. Nummer ett. Oh, inte ens tittat var han. Såg du? Han hade bestämt sig redan innan. Mm. Annika. Lyssna. En höger man aldrig har skådat. Från vilket årtionde är radioreferatet? 50-talet. Jajamensan. Ingo slog Floyd 59 och Sverige stod stilla. Annika. Åtta. Ivan. Vilken orange rotfrukt heter carrot på engelska? Morot. Fem. Stefan. I vilken nederländsk stad kan du besöka konstmuseet Mauritshuis och se den kungliga konstsamlingen? Amsterdam. Haag. Ivan. Sju. Håkan. Ja. I vilken kommun i Dalarna ligger orten Insjön där handelsföretaget Clas Ohlson AB har sitt huvudkontor? Leksand. Nummer tre. Helena. Ja. Vad handlar Ludvig Lubbe Nordströms reportageserie Lort Sverige från 1938 om? Bostäder eller husdjur? Bostäder. Ja, det var för skitigt i Sverige helt enkelt. Fortsätt, Helena. Nummer sju. Håkan. Ja. Vilken ort i Västmanland saknas i titeln på dokumentärserien om bland annat Linda, Mats och Tobbe? Köping. I en annan del av? Köping. Exakt så. Man saknar det programmet. Vad sa du? Man saknar det programmet faktiskt. Ja. Härliga, glada människor. Mm. Vi tar nummer åtta. Ivan, vilken Tobias har sedan starten 2000 under flera år lett P1-programmet Vetenskapsradion Historia? Johansson. Tobias Svanelid. Och han. Du får en chans till. Okay.
Han är så snäll, Håkan. Ja. Ivan? Ja. Var kastade journalisten Muntadhar al-Saidi på George W. Bush under en presskonferens i Irak 2008? En sko. Ja. Nummer 7. Håkan? Längs vilken historisk handelsväg hittar du Chang'an-Tianshan-korridoren som finns på världsarvslistan? Sidenvägen. Vi tar nummer 1. Annika? Mm. I vilken landsdel ligger Härjedalen? Norrland, Svealand eller Götaland? Norrland. Ja. 7. Håkan? Ja. I slutet av vilket årtionde delade Sveriges Radio för första gången ut Jerringpriset för idrottsliga prestationer? 60-talet. 70-talet, 1979, första Jerringpriset. Annika? 8. Ivan, vilken dragspelsartist komponerade Avesta Forsens brus? Evo Tåb. Nej, det är Kalle Julabo. 6. Ricky? Ja. Vilket franskt ord för vidunder syftar på fantasifullt formade vattenkastare som leder bort vatten från katedraler? Pass. Kom igen, Ricky. Kan du inte? Alla kan. Bra. Gargoy. Kunde jag. Inte. Gargoy kan ni smaka på där hemma. Annika, fortsätt. 5. Stefan? I vilken järnvägsknut i Skåne växte artisten Familjen upp som bland annat är känd för låten Det snurrar i min skalle? Lund. Hässleholm. Jaha, Annika, jaha, du sitter i förarsätet. Då tar vi 6. Ricky. Ja. Vilket landskap i Götaland har knölsvan som landskapsdjur? Halland. Östergötland. Annika? Jaha, 7. Håkan? I vilket land skedde den så kallade Jonestown-massaken då hundratals medlemmar i sekten Folkets tempel begick självmord? USA. De var väl från USA men ja, emigrerade till Guyana. Ja. 900 pers var det som gick åt där. Kvinnor och barn och allt möjligt. Alla tog de livet av sig i självmordssekten. Märklig historia, Annika? Håkan får en chans till. Han får det. Mm. Ja. Vilken svensk mezzosopran vann 2015 en Grammy för skivan Douce France? Marie Serneholt. Serneholt? Marie Serneholt? Ja. Nej, det var Anne-Sophie von Otter. Inte en bokstav rätt, Håkan. Jag är ledsen. Vi har en final. 3 stycken är kvar. Annika, Helena och Stefan. Poäng per lampa gör att Annika har 20, Helena har 20 och Stefan har 10. En lampa kvar, men han tog sig hela vägen till final, precis som du, Annika. Men du var på gränsen, du låg riktigt risigt till i första gången. Men du reste dig på ditt yttersta. Eller hur? Ja, när hjärnan hinner i kapp på något vis. Är det så att det är lite dagsform det här också, tycker du, eller? Alltså det kom lite plötsligt, alltså med frågorna, kan man ju tycka. Ja, men du vet ju att, ja, jag vet. Du vet hur det funkar. Jag vet. Mm. Du bodde på Tobago i flera år. Hur hamnade du där? Vi adopterade en son från Trinidad, från grannön. Och så tyckte vi att han skulle få några år i sin del av världen. För att se att det såg alla ut som han. Och så. Ja. Så det blev 4 år. En väldig uppoffring av barfota liv och soldränkta stränder. Jag tänkte precis säga det. Ni fick också 4 år på Tobago. Ja, det är inte så dumt, alltså. Härligt. Ja. Fantastiskt. Du, lycka till här nu i finalen, vet jag. Helena, Svenska kyrkans internationella biståndsverksamhet, vad gör ni där? Vi jobbar med utvecklings- och katastrofarbete i världen. Då har ni att göra, hörru. Då har vi att göra, det tar aldrig slut. Hur är det med svenska folkets vilja att skänka pengar? Och den är hög och ökar, ska jag vilja säga. Ja, men det är väl vackert. Ja, och nödvändigt. Och när du är lärare, som du är normalt, vad undervisar du då någonstans? Svenska och religion. I högstadiet? Gymnasiet. Jag förstår. Ja. Mm. Är det viktigt det där? Är man lite finare om man har gymnasielärare? Eller? Nej, jag hamnade där. Ja, ja. Och där trivdes jag. Ja. Du, lycka till här nu. Vet Tack så mycket. Stefan från Gustavsberg. Jag förstår inte det här. Du målade av din blivande fru, va? Eller? Din blivande fru i tillfället. Och gav den
teckningen till henne? Det var en dating-present. Det var ett sätt att få henne mer intresserad av mig. Men dating-present, alltså man målar, det känns nästan att det är creepy. Alltså, att man, ja, hej, vi ska på date. Jag har målat av dig, by the way. Här. Det var en bit in i dejtandet i och för sig. Ja, ni hade, det var ja, det första. Nej. Ja, för det hade varit konstigt, eller hur? Det hade varit riktigt creepy. Och får du inte hänga upp den här tavlan på väggen nu? Nej, ja, den är uppe på vinden. Och nerpackad? Nerpackad, undanstuvad, längst in, högst upp på vinden. Men frugan har du på piedestal? Frugan har jag alltid på piedestal. Det är helt rätt, Stefan. Lycka till här nu i tack, finalen. Det handlar om att trycka på knappen. Gör du först och svara rätt, då får man 10 poäng. Svarar man fel ger man bort 10 poäng till båda motståndarna. Leder man när vi lägger av, då vinner man. Nu kör vi. Sportarenor är första rubriken. Tryck när ni kan. I vilken stad finns baseballarenan Yankee Stadium? Stefan? New York. Där hittar vi Yankee Stadium. Du har spelet och är uppe i delad ledning också på 20 poäng. Olyckor. Jag tar det. I vilken förort i Göteborgs kommun omkom 9 personer i ett lerskred den 30 november 1977? Lerum. Tuve. Tuve-katastrofen. Hela radhus bara gled iväg i leran. Det finns en fantastisk P3-dokumentär om det där om man vill veta mer. Rymdfärder är rubriken. Från vilket land kom astronauten Alan Shepard som 1961 gjorde en 15 minuter lång rymdfärd? Helena? USA. Mm-hmm, precis. 10 poäng till dig och ishockey är nästa ämne. Ja, jag får stryk av min man om jag inte testar. Är det så pass? Nej då, jag provar. Vilken svensk ishockeyspelare spelade i Calgary Flames större delen av 80-talet och blev sportchef i Färjestad 1996? Nej, säger Mats Sundin. Nej, nu får du stryk. Ja. Fast, jag själv åtminstone. Fast verbalt. Ja, Håkan Loberg. Tryck när ni kan, svenska romaner i rubriken. Vilket namn saknas i titeln på Michael Axelssons roman från 2014 om en äldre romsk kvinna? Jag heter inte. Helena. Miriam. Ja. 10 poäng får du och spelet tar du. Sommarängen är rubriken. Jag tar den. Vilken färg har kronbladen på smörblomman som du kan se på ängar och i hagar? Gul. Ja, visst är det så. Nu drar du ifrån, Helena. Mm. Magasin är rubriken. Varsågod. Stefan. Vilket nyhetsmagasin grundades 2005 av bland annat Martin Ahlqvist och rankar årligen Sveriges bästa kommuner? Kalle Anka. Fokus heter tidningen. Och skriftligt är nästa ämne. Helena, du får 10 poäng och behåller spelet. Ja, men jag behåller den. Vilket skrivtecken påminner om en kringla och heter ampersand på engelska? Det är och tecknet. Ampersand. Eurovision är nästa ämne och nu är det knapparna som ska tryckas på. Med vilken låt vann Katrina and the Waves Eurovision Song Contest för Storbritannien 1997? Helena? Walking on Sunshine. Nej, det var hennes första hit. Ja. Men Love Shine a Light var hon med i Eurovision med faktiskt. Mm. Just det. Ramsor, tryck nu. Vilken ingrediens i semlan saknas i hejaramsan? Sassa, brassa... Annika? Mandelmassa. Upp och nicka, bockens dricka. Rallabohej, rallabohej. Operasångerskor, Annika. Ja, jag chansar. Vilken svensk Nina utsågs vid International Opera Awards 2013 till världens främsta kvinnliga sångare? Nej, hon är borta. Nej, jag tror hon lever fortfarande, va? Mm, ja, men i mitt huvud. Jag förstår det. Nina Stämme. Ja. Vetenskap, tryck den ni kan. Vad är odontologi? Läran om tänderna eller läran om ögat? Stefan? Tänderna. Jajamensan. Oftalmologi är ju läran om ögat. Kända stränder? Annika. I vilken skånsk stad ligger Ribersborgsstranden eller Ribban som den kallas lokal? Malmö. Den du, Stefan. Den hade du säkert varsågod tagit om du hade behållit. Ja, precis. Annika. Nu får du 10 poäng och ta spelet europeiska ledare. Mm. I vilket europeiskt land var Rodolf Schoster president 1999-2004? Österrike. Slovakien. Stefan tar 10 poäng, Helena också. I sagorna är rubriken, tryck när ni kan. Vilken liten
grön baljväxt lades under 20 madrasser för att avgöra en prinsessas äkthet i H.C. Andersen-sagan? Annika. Ärta. Prinsessan på ärten. Nu har du spelet. Mm. Berlin. Mm. Vilken förkortning av Cabaret der Komiker benämnde en berlinsk benämnde den berlinska kabarén som startade på 1920-talet? KDK. Ja, väl, KDK blir ju... Det är KDK. Kabaré stavas ju med A. Jobbigt hårt. Mm. Men rättvist. Tryck när ni kan. På sedlar är rubriken. Vilken svensk kung var avbildad på de 100 kronors sedlar som trycktes 1965-85? Stefan! Gustav II Adolf. Ja, det var det. Nu har du spelet och går upp på 100 poäng. Delad ledning med Helena. Politisk debatt. Helena. Du vet hur det gick sist med Ribersborg. Jag chansar. Helena. Vilken politiker blev uppmanad att veta hut av Anders Björk under ett förhör i konstitutionsutskottet 1989? Karl... Jag har glömt efternamnet. Som kunde sabrera champagne också. Ja, Carl Lidbom. Carl Lidbom. 80-tals hits, Stefan. Helena. Vad heter bandet som 1980 hade en hit med låten där texten bakom mina solglasögon kan jag vara mig själv finns? Nej, jag har tappat. Docent Död heter de då. Då fick de döpa om sig till docenterna, blev lite trevligare. Ja, Stefan har spelet, floder i rubriken. Jag testar den. I vilken världsdel rinner den drygt 400 mil långa Kongofloden? Afrika. Ja. Du drar ifrån i ledning och Bamse är rubriken. Jag tar den. Vad heter den giriga sork som är i ständig konflikt med Bamse och hans vänner i Rune Andreassons serie? Krösus sork. Fick in den där sorken på slutet också. Mm-hmm. Krösus hade gått bra. Sommarhits. Annika. Vilken svensk hiphopartist hade 2009 en hit med sommarplågan Svenne Banan? Åh, Markolio. Nej, det var det inte. Det var promo. Ja, ja. Mm. Stefan. Ta den. Vilken ögrupp i Stilla havet har en huvudort som heter Avarua och är stadsmässigt fritt ansluten till Nya Zeeland? Mikronesien. Cooköarna. Helena 10, Annika 10. Spelet är fritt. Tryck när ni kan. Kvällstidningar är rubriken. Vilken av kvällstidningarna Expressen och Aftonbladet är äldst? Stefan. Aftonbladet. Mm. 1830 och 1944 för Expressen. Kometer. Ta den. Vad heter astronomen som tillsammans med Alan Hale upptäckte en komet som kunde ses med blotta ögat 1997? Bopp. Precis. Hale-bopp. Geometri hinner vi inte med. 100 till Annika. Helena 110. Stefan, gratulerar. Du tog hem det hela idag. 170 poäng. Helena tog sig också hela vägen in till fredagens final. Än har vi en lång kvar, en bit kvar att vandra innan vi står där. Vi ses igen här imorgon.